Jag tänkte ska berätta lite hur vi jobbar idag på Riksantikvarieämbetet med klimatförändringar och vad vi står i den här frågan. Och det är ju alltid så där lite svårt när man kommer bland de sista talarna, för en del har ju redan pratat om en del av det jag ska visa. Men jag tror nog att ni kan bli lite intresserade ändå. Vi har jobbat i, kan man säga, väldigt fokuserat i 1,5 år med de här frågorna. Och det handlar framförallt om att vi har byggt upp en egen grundkunskap inom området och sen också att vi har börjat titta lite på olika metoder och scenarier som man skulle kunna arbeta. Ska vi se. Det är en realitet att klimatförändringarna är här redan idag. Det är inte en fråga om de kommer, utan de står här idag. Och det är en fråga om hur ska vi förhålla oss till dem? Hur ska vi agera? Hur ska vi tänka kring vårt kulturarv? Ofta så kan man, egentligen blandar man inte ihop, men ofta blir det att vi pratar om de här korta sakerna. Det blir en översvämning, det rasar, det blir en storm. Men det som egentligen kulturarvet framförallt står inför, det är de här smygande, långsamma förändringarna med ett klimat som blir varmare. Vi får mera nederbörd. Det blir säsongsbundna skillnader på nederbörden. Det kommer regna mycket mer på vinter, vår och höst. Och delvis i landet så ser vi mycket, mycket torrare somrar. Vi får en längre växtsäsong, det vill säga att det kommer växa konstant året runt. Och det får ju också betydelse kring hur vi sköter våra kulturlandskap, hur vi får växtlighet nära hus och byggnader, hur vi får biologisk påväxt med mera. Så att de här datorna som jag har här, det har vi tillsammans, eller det är SMHI som har levererat dem till oss, men sen har jag sammanställt dem lite utifrån hur vi vill använda dem. Men det vi framförallt kommer se, det är en mängd olika skadeorsaker. Och jag har ett antal bilder här. Vi ser röta, biologisk påväxt, igenväxning, det sa jag innan. Ökade snölaster, frostsprängningar, översvämning, salt, sättningsskador, rost, ja, och så vidare, mögel och svamppåväxt. Och det är det här egentligen som är vår utmaning i mångt och mycket hur vi ska förhålla oss till det här. Och som ni märker nu så jag pratar ju inte någonting om samlingar eller föremål och sånt, utan det är den fysiska utemiljön jag framförallt kommer att prata om. Vad kostar det att vara oförberedd? Det har vi ju fått veta idag att vi har ju noll koll på det. Men jag tycker nog ändå att vi har egentligen ganska mycket parametrar. Det är bara att vi inte har tänkt logiskt och strukturerat kring de här frågorna. Men när man pratar om risk generellt och åker man bil så har man ju säkerhetsbälte. Är man på sjön och man flytväst. Vi har försäkringar. Det är liksom saker som kan hända men vi ändå försöker förhålla oss till på något sätt. Även om vi inte vet vad effekten blir. På samma sätt måste vi börja tänka kring klimatförändringarna. Det är någonting vi måste börja förhålla oss till. Vi kommer inte veta vad som händer exakt. Men vi vet att någonting kommer hända förr eller senare. Nu är det några exempel på. Det här är egentligen vad som har hänt ganska nyligen. I Malmö så regnade det otroligt mycket i augusti. Och försäkringskostnaden uppskattar man till ungefär 250 miljoner kronor. Och då är det ju allting från bilar till hus och till, ja, vad är det nu mer som förstörs. I Köpenhamn 3 år tidigare så hade man motsvarande skyfall. Det kostade 1 miljard euro. Det är enorma summor med pengar som vi på något sätt ändå måste börja fundera. Ska vi bara inte göra någonting? Ja, då kostar det. Eller gör vi någonting så kostar det en annan summa. Vad är det som är hotat ur kulturmiljövårdssynpunkt? Och då pratar jag nu framförallt om det som finns utvändigt. Om vi tittar på vad vi har som byggnadsminnen, skyddade byggnadsminnen, så rör sig ungefär om 14 000 byggnader i landet. Och ni kan ju bara börja tänka så här, vad kostar det om vi ska lägga 10 000 kronor på varje byggnad som vi ändå har sagt att det här ska vi skydda? Tittar vi på kulturlandskapet, och då har jag tagit de här enkla, lättåtkomliga som finns över hela riket. Kulturreservat, världsarven och riksintressena, så utgör de 7% av Sveriges yta. Och det har vi ändå också haft någon tanke kring att det här är landskapsvärden vi vill skydda. Och då tänker man genast, det växer mera, förutsättningar hur landskapet ser ut förändras. Och då plötsligt börjar vi också komma in i värderingsfrågor. Vad är det vi egentligen tycker är viktigt? Vad är det egentligen vi har skyddat?
Sen, ni får inte titta i förväg. Sen så har jag tänkt så här, men det är väldigt lätt att stå här framme och låta som en domedagsprofet. Och det är inte det som är min tanke, utan det är egentligen mera handlar om att väcka tankar, att vi ska börja fundera, hur ska vi tänka kring det här? Och då har jag gjort ett antal klimatscenarier, jag har tagit dem med SMHI-data och applicerat dem på kulturarvsdata. Och här är ett översvämningsscenario, det är så kallade hundraårsflöden i Uppsala. Och så finns det värsta flödet när allt går åt helvete. Och då kan man se att de byggnaderna som är röda här, ja, det ser, jag behöver inte ens peka. Det är byggnader som på något sätt kommer påverkas av en översvämning av Fyrisån. Och det här är ju en realitet, det händer ju. Det är Fyrisån 1902, Kvarndammen, som är ju där ungefär. Och det här är lite längre upp, det är väl här ungefär, 2013. Så att det kommer igen och det kommer igen. Men ändå så vet ni som är i Uppsala, så här är ju en restaurang och en uteservering idag. Och jag hade också en bild på när den var översvämmad. Det här är ett sätt för att åtminstone kunna säga, var är vi, var har vi hoten? Var ska vi lägga resurserna? Var ska vi börja tänka? En annan del är om man tar... Här har jag tagit alla kyrkor som finns i bebyggelseregistret och sen har jag valt ut alla träkyrkor. Och alla de som är röda ligger i ett område där vi ser väldigt stora nederbördsökningar. Och det är ju genast så måste man ju börja fundera kring de här frågorna. Vad får det för betydelse? Man kanske måste börja titta kring skalskydden, hur det ser ut på platsen, underhållsfrekvens och så vidare. Ursäkta. En annan exempel är, här har vi då Sveriges putsade kyrkor. De som är i röda här, de kan man säga idag ligger vintertid i ett område. Det har vi väldigt mycket nollgenomgångar. En nollgenomgång spränger material, det vill säga det är vatten i byggnaden, så fryser den, tör, fryser och sen så säger det pang, så går puts eller tegel eller någonting sånt sönder. De som är röda då, framförallt här i den norra delen av Sverige, det är områden som kommer få samma problem och lika många dagar. Och då kan man ju börja genast tänka, här är ett område vi bör fundera. Vi kanske kan dra erfarenhet av våra kollegor söderut kring hur ska vi fundera, hur ska vi tänka kring de här frågorna. Det här är i alla fall, ja, nu ska vi se. Det här är liksom några, nu presenterar jag, har bara 10 minuter och presenterar väldigt fort, men det här är några av de scenarier och idéer som vi arbetar nu med kring hur ska vi kunna mer metodiskt ta oss an de här frågorna inom sektorn. Och då kommer vi in på vad vi gör på ämbetet i nuläget. Då har vi har arbetat fram ett 3-årigt program och en handlingsplan kring hur vi ska i de närmsta tre åren hur vi ska arbeta med klimatförändringar. Och då kan vi säga att lite förenklat så har vi 3 fokusområden. Det är nätverk och arenor, det är kunskapsuppbyggnad, forskning och utveckling av ny kunskap. Och sen är det framförallt att titta på våra styrmedel. Hur kan vi jobba med dem för att begränsa eller underlätta det här arbetet. Och vår tanke med det här är att skapa en plattform för samverkan. För det här är ingen fråga som Riksantikvarieämbetet kommer lösa, utan det här är en fråga där hela vårt samhälle måste ta en del i. Så att vår avsikt med det här är att skapa en plattform och bjuda in sektorn, andra myndigheter, alla som är på något sätt är berörda, så att vi på något sätt kommer för en gångs skull fram effektivt och relativt snabbt. Det är i alla fall förhoppningen. Ja, hur har jag det med tiden? 1 minut, perfekt. För jag har bara en bild kvar. Och då tänkte jag säga tack så mycket. Och sen ska jag säga, om ni är intresserade att läsa mer om de här klimaten, så kan ni gå in på samla.ra.se och så söker ni på klimat. Så där finns lite mer fördjupat kring det här materialet. Och ni är hemskt välkomna att mejla, ringa eller kontakta. Tack så mycket för att ni lyssnade. Tack så mycket, Per.